Hej alla historieälskare! Har ni någonsin undrat hur en enda film kan revolutionera en hel filmgenre? Idag ska vi titta på hur Platoon, Oliver Stones krigsfilm från 1986, gjorde just det. Platoon är en rå och kompromisslös titt på Vietnamkriget genom ögonen på en ung amerikansk rekryt, Chris Taylor. Den här filmen skildrar inte bara själva kriget, utan fördjupar sig också i de psykologiska effekterna på soldaterna som genomlevde det. Splittrad mellan två erfarna veteraner, en cynisk och en medkännande, ställs Taylor inför fruktansvärda moraliska dilemman mitt i stridens kaos. Platoon utmärker sig genom att den inte väjer för krigets brutalitet. Filmen visar inte bara fysiska ärr utan också de djupa känslomässiga sår som konflikten lämnat efter sig. Många Vietnamveteraner kände igen sig i Platoon, som speglade deras egna smärtsamma upplevelser. Men den här filmen är inte bara en berättelse, den föddes ur Oliver Stones egna upplevelser i Vietnam. Till en början möttes Stone av avslag från filmstudios som var ovilliga att finansiera en film om ett impopulärt krig. Men hans beslutsamhet att visa en sann bild av konflikten avtog aldrig. Inspelningen av Platoon var lika tuff som själva kriget den skildrade. Filmen spelades in på Filippinerna och filmteamet ställdes inför extrema förhållanden, vilket speglade soldaternas upplevelser. Vietnamveteraner, som Dale Dye, fick viktiga roller och bidrog med autenticitet till varje scen. För att förbereda sig för sina roller genomgick skådespelarna rigorös militärträning, vilket stärkte bandet mellan dem och filmens realism. Den här strävan efter autenticitet satte en ny standard för krigsfilmer och påverkade en hel generation filmskapare. Platoon hade premiär 1986 och blev en omedelbar succé. Kritiker och publik hyllade dess råhet och gripande realism. Filmen vann 4 Oscars, inklusive bästa film och bästa regi för Oliver Stone. Utöver priserna har Platoon lämnat ett outplånligt avtryck i populärkulturen. Dess ikoniska scener och minnesvärda dialog citeras och parodieras än idag. Ännu viktigare är att filmen väckte viktiga debatter om Vietnamkriget och dess långtgående konsekvenser. Så vad gör Platoon så speciellt? Det är dess ärlighet. Dess brutala och uppriktiga skildring av krig tvingar oss att konfrontera den mänskliga kostnaden för konflikter. Det är en brutal påminnelse om att krig inte bara handlar om strider, utan framförallt om människorna som utkämpar dem och ärren de bär. Det var allt för den här gången. Platoon omdefinierade inte bara krigsfilmsgenren, utan förändrade också vårt sätt att se på den mänskliga krigserfarenheten. Om ni inte har sett den än, rekommenderar vi den varmt för nästa filmkväll. Tro mig, det är en oförglömlig filmupplevelse. Tack för att ni tittade. Glöm inte att prenumerera på kanalen och klicka på klockan för att inte missa fler tankeväckande historievideor. Vi ses!